Hjärtligt välkomna ska ni vara till varma, soliga Gävle. Vi har en match nummer 5 i semifinalen mellan Brynäs och Karlskoga som väntar. Brynäs kan bli finalklara om Simon Bertilsson och Anton Rödin kniper segern här idag. Även Jordi Benn är taggad på den uppgiften, precis som huvudtränare Niklas Hjellstedt. Karlskoga, de har tagit bussen hit till Gästrikland. Deras enda mission idag är att vinna här för att förlänga säsongen och semifinalserien tvinga vidare matchserien till Karlskoga på torsdag. Brynäs har alltså en otroligt stark form. Vunnit 17 av de 18 senaste, men framförallt 11 raka hemmavinster. 42-19. 28 januari var senast de förlorade. Det var i Sadden mot Löven hemma. Då använde jag uttrycket välmående. Välmående Brynäs. Man krävde det där ännu mer, så var det 17 januari senast som Brynäs inte tog någon enda poäng här på hemma i bäst plus minus liga. Här kommer Tyler Keller. Poängen 6 raka matcher. Går han köksvägen och det är 1-0 Brynäs direkt efter 42 sekunder. Gör Keller här poäng för 7 raka matchen. Teckningen tas. Keller står på insidan, går utsida och så finns det möjligheter. Det finns is. Snurrar om. Verkligen utnyttjar. Det är nästan så att man kan se på honom när han kliver runt målet där. Han har bestämt sig redan innan han kommer runt. Ser du vad nära buren han går för att kunna vrida in den där. Alltså han gjorde ju det avgörande målet i den första kvart som vi var mot Södertälje. Sen dess har det varit blött krut. Här har Stenberg möjlighet efter Norbäck tar sig in. Och där är Norbäck med sitt första mål i slutspelet. Han har letat efter det där målet och Karlskoga gör liksom i matchen i Karlskoga för 2 dagar sedan. Ett kvitteringsmål som kanske kommer från lite mer offensiv än vad de hade i senaste matchen. Ja, precis. Vi pratade lite om kedjan. Brynäs ska göra ett uppspel, ta upp den i banan. Kopacka som kommer bak, tappar pucken till Norbäck som snor den pucken, tar in den på mål och hittar mellan benen. Otroligt vaket av Norbäck som kliver in. Slarvigt Kopacka, absolut. Men Norbäcks sätt att hantera situationen från att jag söker spel, nej, jag tar in den, hittar mellan benen. Nu så kommer Kvist framåt, får med sig Johan Larsson. Kolla till höger, då kommer Kinnvall. Kinnvall med läge, Kinnvall sätter 2-1 Brynäs. Johannes Kinnvall gör sitt andra mål i det här slutspelet. Gjorde mål i match 3 mot Karlskoga. Och här också. Ja, fort går det också när Brynäs vinner pucken. Larsson som hör garanterat att Kinnvall kommer. Hittar också skottet mellan benskydd och plockhandske. Kinnvall som är medveten om när det här spelet går. Loppen, Corell, över till Plantagen, 2-2! Första målet i 5-4 för BIK Karlskoga i den här matchserien. Och det är kvitterat i Gävle. Ja, Hampus Plato lite involverad i allt vad som händer ute på isen med utvisningar och skott. Skott som tar den här tacklingen stenhårt ut på Norbäck, men får inte ut pucken. Jag trodde att den var lös. Men det är Torell som hittar den pucken och sätter över den hur snyggt som helst med en flippmarka till Plato som är väl placerad och hittar bort till krysset. Den lilla flippen över 2 blad tror jag. Både Linus Ölunds och Billings blad. Ja, den trycker till den direkt. Plato gjorde målet i 5-3. Han gjorde målet nu i 5-4. Torell. Stutsar dit bort mot Bistek. 2 minuter kvar att spela och den tredje perioden inne framför mål finns Edvardsen. Edvardsen är helt fri och lyfter den i mål! Det är 3-2 Karlskoga med 1 minut och 55 sekunder kvar av den tredje perioden. Oj vad fri han blev! Den då. Ser man ganska tydligt också när pucken går ner bakom mål. Lite ivriga i Brynäslägret. Hamnar ner. Edvardsen hamnar och blir kvar framför målen och petar in den.
Titta på den härifrån. Pucken går bakom. En, två, tre Brynäs spelare. Fjärde också bakom ryggen. Tappar bort den framför mål. Ante Redin där. Edvardsen som står. Fyra stycken som tittar på puck. Edvardsen som lyfter upp den. Blockans sida. Hur snyggt som helst. Kyla också att behålla den där. Inte bara sätta den mot mål utan ta emot den. Skridsko. Flytta sidled. Lyfter upp den. Uppskjuter mot Keller här. Westlund, kan han få bort den här? Den kallas in i offensiv zon. Här kommer Kopacka. Med sig Ölund inne framför mål. Kopacka in mot Ölund just utanför. Det kan få ut den här pucken. Lyckas inte med det. Den stannas där. Mix in det sist. Brynäs kommer att få en chans till. Här är Anton Redin. Redin laddar bössa på Kinvall. Den styr där och det är 3-3! Brynäs kvitterar med 16 sekunder kvar. Ja, det är ett spel och tryck mot målet. Anton Redin som tar den där mot mål snabbt. Sätter in den där. Jag vet inte var den tar på för någonting, men högt upp i målet går den i alla fall. Härifrån fintar spel över. Karlskoga tar bort spelet till Kinvall som står på direktskott. Touchar, ja, egen spelare Westlund kanske där. Tar upp och över axeln. Oj, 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 vilken dramatik. Exakt som i match 3, Brynäs plockar målvakten och kvitterar sent. 5 sekunder kvar. Här var det sista som skedde och vi har en förlängning mellan Brynäs och Karlskoga. 3-3 efter ordinarie tid. Anton Redin med kvitteringspucken. Ja. Vilket drama! Och så är den av... Slagen kloppar där, en avvaktande utvisning. Det kommer att bli powerplay Brynäs. Schutzkes klubba försvinner ur händerna på honom och det är powerplay Brynäs. 2 minuter. Vi ser kampen ner här, sen får de löst den. Schutzke i det läget och sen kommer det hugget över. Vi har sett det tidigare i matcherna. Ja. Billins, Kopacka med laddad bössa. Här är på Kopacka igen i första täck som är Westlund. Ja, och den, Torell får inte bort den. Här är Keller, över till Kopacka som skjuter jätteredd i höger spel. Meps inre sis. Ner här då, här kommer läget för Redin. Det är Johan Larsson som avgör. Brynäs är i hockeyallsvensk final. Johan Larsson, matchvinnare. Och det är Anton Redin, Mick Sindres sista första kedjan som hela trion spelar fram. Helgens med och Karlskoga ska ha en stor eloge för hur de har stått upp mot Brynäs och gett dem en matchserie som har krävt 3 förlängningar. Det blev 5 matcher. Men en... vad som ändå blir en rätt häftig matchserie. Ja. Måste jag säga. Det är, jag vet inte vart jag ska börja riktigt egentligen, men Brynäs som lyckas vrida sig ur allt vad det innebär och kommer in som favorit och dessutom Karlskoga som har, ja, vi ska inte avsluta hela deras säsong, men hela deras slutspel har varit fantastiskt med att de ändå gör match av varje match, ja, mot Brynäs som har varit stor favorit när de har gått in i det här.